sitter vi här på Smakrike och kan du berätta lite, vad är vi och vad är det här på stället? Ja, nu är vi ju i Djurgården som är Gotlands äldsta badort. Mm. Och Smakrike startade vi 2003 för att vi kände att det skulle finnas en liten restaurang någonstans utanför Visby, för det fanns inte på den tiden överhuvudtaget som var öppet utanför sommarsäsongen. Mm. Och det är inte bara en restaurang utan man kan även möjlighet att bo här, va? Ja, det har ju haft det sedan 2003 som är några år nu då. Ja. Och det innebär ju att man utvecklas för att man inte vill stå still och bara göra samma sak. Speciellt min fru är verkligen så här, vi måste titta på nya grejer. Så att vi har byggt hotell, vi har gjort om den här trädgården som vi sitter i trappen med här då. Så att det händer lite hela tiden. Ja, vad är det för upplevelse, matupplevelse? Vad blir man serverad när man kommer hit? Ja, men vi vill ju vara en, jag ska inte säga att vi vill vara en fin krog, men vi vill servera det bästa som ön har att erbjuda just nu då. Mm. Så att vi jobbar väldigt mycket med, som du säger, lokala råvaror. Vi försöker använda sparris när sparris i säsong och rabarber och jordgubbar. Hallon när det kommer, tryffel på, nu när det kommer på höstkanten. Och verkligen försöker följa den här säsongen så mycket det går. Mm. Och du nämnde tryffeln lite förut, men det är väl ett stor eller händelse som sker på hösten? Ja, och det har blivit en väldigt stor grej för oss. Eftersom vi har öppet så gott som året runt, inte riktigt då, men fram till nyår i alla fall. Så är ju hösten en månad man vill locka ut folk. Och när vi upptäckte att tryffeln fanns runt hörnet så var vi väldigt på. Vi var snabba på den och det är ingen annan som riktigt har tagit efter den bollen. Så kommer man hit på hösten så har du ju tryffel i 6 rätters servering i alla rätter, så vi vill visa plus en enkel brunch på söndagar med tryffel i nästan alla rätter. Vi ska ju snart gå in i köket och jag ska få tillaga någonting. Vad ska vi göra? Ja, jag tänkte väl att vi får väl göra någonting med tryffel då eftersom hösten snart kommer. Och vi gör en dessert. Dessert är gott, det tycker jag. Det är bra. Då är vi här och ska köra en, vad var det, panna cotta? Ja, vi börjar med att göra en panna cotta på praliné. Praliné är ju mixade hasselnötter. Okay. Hasselnötsträd, botten där växer tryffel. Perfekt kombination. Så, kan börja med socker, tror jag. Runt 40 gram. 40 gram var precis det jag skulle säga faktiskt. Ja, det var det. Tänkte. Och det vet jag, det är ungefär typ så här mycket. Ja, det. Oh, kolla! Det blir... Jävlar, vilket ögonmått. Ja, i köket, det är jättebra. 1, 2, 3, 6, 9, 12. Stoppar du lite tidigare än vad du tror sen. Då vispar vi upp det på spisen så det blir varmt. Ja. Kan du bara, kan det här? Då har vi ett gelatinblad här som vi har blivit lagt. Mm. Så det är bara att lyfta upp det. Då har vi små slattar där. Och så ska det vispas lite igen. Vispas lite igen. Det var allt och smälter hela tiden nästan innan. Mm. Det luktar hasselnötter. Ja, det här är ju mixade hasselnötter. Får du riva i lite tryffel här idag? Men tryffel luktar inte så gott, det vet vi hur man gör. Va? Det luktar väl fantastiskt. Vi ska grava lite pistagenötter till det här. Jag har svårt att spesifika. Ja, men det är väl härligt. Jag tror att vi dansar med kort. Nej, du är det då? Då tar vi den här pannacottan. Då tar vi pannacottan. Så vispar vi upp den lite lätt. Då får vi tryffeln i den så att det blir en god smak överallt. Ja. Chokladkrim. Ja. Det är ungefär som en choklad ganache, alltså som man har i en tryffel. Mm-hmm. Bara pensla fram och tillbaka så 3 gånger kanske. Vill jag ta en skrinter? Ja. Snyggt, va? Nu är ni med. Nu är det spritz time. Ja, här finns det bara en chans, vet du. Kolla! Ja, perfekt. Jättefin! Då har vi de här fantastiskt gravade potatisnötterna. Mm. Lägger vi en lite här och där. Kolla där, jag fick ju till med en liten böj här. Så någonting. Det blev jättebra. Gud vad vackert. 3-4 maränger också uppe på det här, tycker jag. Perfekt, va? Då är det egentligen bara att servera. Eller äta, vad man nu vill. Äta, tycker jag. Slutet, va? Ja. Mm. Jättegott. Mm. Det är mitt perfekta äggglass. Du är välkommen hit, när du vill.
Jag vet. Smakrike vet verkligen hur man tar hand om sina gäster på bästa sätt. En god bit mat, en härlig natt sömn i deras vackra svit innan man ger sig ut på nya äventyr. Ett härligt stopp längs vägen, helt enkelt.